Varmt välkommen till denna digitala invigning av Hus 9 Nya Ångström. Mitt namn är Karin Tallinberg och jag kommer att leda er genom denna invigning som sker digitalt i och med de rekommendationer som finns ur ett smittskyddsperspektiv för allmänna samhället. För 2 år sedan fick startskottet för bygget av Hus 9 och nu är det äntligen dags för invigning. Vi har idag 11 personer som kortfattat kommer att säga några ord om bygget och framtiden för Hus 9. Och därefter sker den officiella invigningen med bandklippning. Först ut bland våra talare är rektor Eva Åkesson. Varmt välkommen Eva. Tack så mycket. Ja, Ångström Hus 9. Vad är bättre än att ha invigningen klockan 9, den 9:e i 9:e månaden, och att en rektor på sitt 9:e år som har förmånen att få vara med om detta. Det är en viktig och väldigt fin dag, en glädjens dag skulle jag vilja säga. Ångström växer och idag ska vi då inviga ett viktigt nytt tillskott med nya utbildningslokaler och nya kontor. Det fanns en oro 1997 när första delen av Ångström togs i bruk. Man tyckte att det var en alldeles för stor och för vågad satsning. Men det tog inte lång tid innan nästa etapp fick komma till och sen nästa. Och idag är Ångström en arbetsplats för över 5000 studenter och forskare. Och de blir allt fler. De behöver mer plats och nu ska de få det. Vår infrastruktur är avgörande för att attrahera de bästa forskarna, de bästa lärarna, de bästa studenterna. Vi har höga ambitioner. Vi vill leda utvecklingen och genom den här satsningen så får vi bättre möjligheter att bidra till en bättre värld. Jag vill särskilt tacka vicerektor Johan Tysk, projektledare Cecilia Broman, Akademiska Hus och NCC. Jag vill tacka alla som har bidragit till det här projektet och tillskottet till Uppsala universitet genom ett arbete i grupper, utskott och byggande. Så ett stort tack till er alla. Tack så jättemycket Eva. Nu vill jag välkomna fram Johan Tysk, vår vicerektor här på fakultet. Jag vill först och främst tacka Eva för de varma orden och instämma med henne att detta är en glädjens dag. Jag är väldigt glad att den aktivitet vi har här på befintliga Ångström med institutionen för fysik, astronomi, kemi Ångström, matematiska institutionen, institutionen för elektroteknik, institutionen för materialvetenskap, institutionen för samhällsbyggnad och industriell teknik. Att alla de har en verksamhet som attraherar mer bidrag, anslag och allt fler studenter, nationella och internationella. Att man har varit så framgångsrik så att man behöver en helt ny flygel för att fylla den expanderande verksamheten. Jag är också glad för att fysik får så fina lokaler. Vi står ju här på teoretisk fysiks våning. Nedanför oss kommer fysikdidaktik att hålla till. Ovanför materialteori. Där ovanför tillämpad kärnfysik och som sig bör högst upp astronomi och rymdfysik. Jag är också glad för det fina samarbetet vi har haft. Det här är många verksamheter och viljor. Jag tycker föreståndare Mikael Jonsson har på ett fantastiskt sätt koordinerat alla dessa viljor. För nu kommer ju en omflyttning i befintliga Ångström att inledas i och med den här utbyggnaden. Och som jag förstår är alla nöjda eller nästan nöjda. Och det här blir ett stort steg framåt för oss alla. Sen vill jag tacka också för det fina samarbete vi har haft mellan fakultet och intendenturen, byggnadsavdelningen, Akademiska Hus och NCC. Det här har ju varit ett drömprojekt. Mitt i corona, vi håller tiden och vi ligger under budget.
Så fantastiskt stor tack till alla dessa aktörer. Tack så mycket. Tack så jättemycket, Johan. Då vill jag välkomna Peter Boman, marknadsdirektör för Akademiska Hus fram. Välkommen. Tack och tack Hector, tack Lisette och Johan. Vi från Akademiska Hus vill börja med att gratulera Uppsala universitet, verksamheten, forskarlärare och studenter till ett fantastiskt tillägg i den världsledande miljö som Ångström redan är. Vi är enormt stolta och glada för att vi har fått vara en del i det här projektet och en del i att skapa en fysisk miljö här vid Ångström. Och vi vill verkligen trycka på, som tidigare sagts, att det här projektet för att skapa den världsledande utbildning och forskning också har haft en världsledande samverkan. Hela projektet, både från universitetet, samarbetet med NCC projektengagemang som är arkitekter, har varit väldigt, väldigt bra. Och den samverkan och det arbete vi har gjort tillsammans där hoppas vi också ska smitta sig vidare i all den verksamhet som kommer bedrivas här framåt. Så ett stort tack och vi återigen gratulerar verksamheten och önskar lycka till. Tack så mycket. Tack Peter. Nästa talare är Henrik Lundin, affärschef vid NCC. Jag får börja med att tacka för förtroendet som NCC har fått att få en uppföra denna byggnad. Jag säger den sista eller den senaste flygningen på Ångström laboratoriet. Får se om det blir fler framöver. Alla projekt har sina utmaningar, så är med detta. Vi har en pågående verksamhet precis intill vår byggarbetsplats, vilket har ställt stora krav på samarbete mellan oss och verksamheten. Verksamheten har visat stort tålamod, ska jag säga, framförallt i inledningen av projektet när vi hade ganska störande grundläggningsarbeten. Vi jobbade mycket i inledningen av projektet med att hitta samordning mellan oss, Akademiska Hus och universitetet, för att möjliggöra minsta möjliga störning. Att bygga en projekt av den här storleken är ett jättelikt lagarbete. Man glömmer lätt bort alla människor som är inblandade. Vi har mängder av människor som har varit inblandade i någon form på arbetsplatsen eller hos våra leverantörer. Men vi har haft på projektet cirka 950 personer i någon form som har varit här och gjort arbete. Allt detta var möjligt genom att jobba i god samverkan med Akademiska Hus, nära dialog och samarbete med universitetet. Vi har gjort det här möjligt. Vi har projektet också försökt skapa ett engagemang, en anda om att vi bygger ett mervärde för Uppsala universitet. För dess fortsatta utveckling, vilket vi har lyckats med. Och med dessa ord så tackar jag för samtliga inblandare att NCC har varit en del av den här resan och att vi hoppas att det här leder till fortsatt utveckling av utbildning och forskning i dessa nya lokaler. Tack så mycket, Henrik. Kommande talare är alla representanter för institutionen för fysik och astronomi som flyttar in i huset i slutet av september. Först ut av talarna är Gabriella Andersson, sektionsdekan för fysik. Välkommen. Tack Karin. Ja, det har varit mycket spännande att vara med i den här processen från planering till färdigt hus. Jag har precis slutat vara biträdande prefekt med byggansvar och blivit sektionsdekan istället. Men jag vill då särskilt lyfta fram lärarna och studenterna i rådet för utbildningslokaler som inte är med oss idag. Men de har ju bidragit väldigt mycket till utformningen av ytorna i plan 0 som ju är undervisningsvåningen. Och vi som undervisar också, vi ser verkligen fram emot att träffa studenterna i de här studiesociala ytorna och den nya permanenta ALC-salen för aktivt lärande. Och för det innebär ju ett väldigt välkommet tillskott i den pedagogiska verktygslådan. Och det får säkert ett ytterligare lyft i utbildningsmiljön av det här nytänket kring undervisningslokaler. Och nu lämnar jag över till mina kollegor på fysik som ska ge en liten ögonblicksbild av vad som kommer att hända på de andra våningarna där 5 av våra 10 avdelningar flyttar in. Tack!
Gabriella. Ja, precis. Nu är det dags för de som ska flytta in här att säga några ord. Och då vill jag först presentera Carolina Wallström-Pann, administrativ chef och representant för stödet. Välkommen. Tack för det. Ja, jag representerar alltså institutionens administrativa stödfunktion. Vi är ungefär 25 personer som arbetar med ekonomi- och personalfrågor, utbildningsadministration, katalogadministration, kommunikation och alla möjliga andra konstiga frågor däremellan. Och vi tycker att det är jätteroligt att få flytta in i det här nya fina huset. Kurskansli och kommunikation, de kommer att stanna kvar nere vid södra ingången. Så där kommer ni kunna hitta dem. Övriga, vi flyttar till hus 9 plan 1 1 april nästa år. Och då kommer vi att sitta tillsammans med didaktiken och det ser vi väldigt mycket fram emot. Men under hösten och vintern så kommer vi alltså att behöva göra en mellanflytt. Och den kommer att gå till hus 1, våning 3, det vill säga till materialteoris gamla lokaler. Välkomna! Tack så jättemycket Carolina. Nästa talare är är Bård Grigorisch, biträdande universitetslektor vid fysikens didaktik. Varmt välkomna. Hej, jag heter Bård Grigorisch och jag representerar avdelningen för fysikens didaktik som flyttar in på plan 1. Vi är ungefär 10 personer och vi bedriver forskning inom utbildning och lärande på universitetsnivå fysik. Och vi också bedriver utbildning i kurser för blivande fysiklärare på gymnasienivå samt utbildning i naturvetenskaplig fas. Tack så jättemycket Bård. Nästa talare är Maxine Sabsin, professor och avdelningsföreståndare för teoretisk fysik. Varmt välkommen. So speak in English. So my name is Maxim Zabzin and I'm professor of theoretical physics, head of theoretical physics division and professor responsible for the theoretical physics program. And very welcome to our floor. You are staying on our floor. So we over the last 6-7 years we've grown up. We are 46 people. We have over 10 people of faculty. The 80% of our budget come from external grants. We have 3 Wallenberg grants, we have 2 Wallenberg fellows, we have 2 ERCs and other smaller grants. So we've grown up quite a lot and we are very, very happy to move because we have some rooms where there are like 6 or 7 PhD students are sitting in one room and now finally we can breathe. So it looks very wonderful and we are very happy and we thank university and leadership for this. The only thing I would like to conclude that the building is very important, but people are much more important. And I hope that our leadership can keep people inside of this building. Thank you very much. Tack så mycket, Maxim. Då har vi nästa talare och det är Biplap Sanyal, universitetslektor och avdelningsföreståndare för materialteori. Good morning everyone, my name is Biplap Sanyal and I represent Division of Materials Theory, which is moving to floor 3 of this new house. And we are around 80 researchers in our division. A major fraction of it is moving to the new house and we are very happy about it. We have an exciting research going on. Our research activities include theoretical and computational development in material science and also fundamental understanding of condensed matter theoretical problems. And some of them include novel two-dimensional materials, superconductivity, Majorana fermions, energy-related materials, etc., to name a few. We are deeply involved in undergraduate teaching also, and these include quantum physics, thermodynamics, mechanics, etc. And we are happy to announce that we are going to start a new international master program in material science from next year. Which will be very exciting for us
and which will actually give us a lot of opportunity for internationalization. Overall, this is an exciting time and moment for us to move to this new house. Thank you very much. Thank you, Bitta. Och nu är det dags för Stefan Pomp, professor vid avdelningen för tillämpad kärnfysik. Varmt välkommen. Tack. Så jag representerar avdelningen för tillämpad kärnfysik och tre av våra fyra forskargrupper ska flytta in på plan 4. Och vi som flyttar in är ungefär 40 personer. Det finns väldigt många tillämpningar som är i behov av kärnfysikalisk kunskap. Och det vi forskar om, det handlar om ganska mycket om nukleär energi. Till exempel forskar vi om fusion och plasmafysik vid anläggningar i England, på JET och framtida ITER-reaktorn i Frankrike. Vi jobbar med framtida reaktorsystem som fjärde generationens reaktorer som kopplar till bränslecykeln och den viktiga slutförvarsfrågan. Och vi jobbar med nukleär icke-spridning, alltså kärnämneskontroll. Och sist och inte minst mitt eget område, nämligen mer klassisk kärnfysik, alltså studier av experimentella och teoretiska studier av kärnreaktioner, modellkalibreringar vid flera olika stora europeiska forskningsinfrastrukturer. Den fjärde gruppen, den jobbar inom fältet jonfysik och gör bland annat materialstudier, men de valde att stanna närmare sina experimentella inrättningar, nämligen tandemoratoriet och sitta kvar i fysikur. Vi har många samarbeten med kollegor i Sverige tvärs över världen, ganska mycket också med industri och myndighet. Vi är aktiva inom grundutbildningen och undervisar bland annat energifysik, energisystemfysik och termodynamik. Och det gör vi för civilingenjörer, för masterstudenter inom fysik och inte minst också för våra framtida lärare. Sen har vi högskoleingenjörsprogrammet inom kärnkraftteknik och nu undervisar också ganska mycket på basåret det här. Sen har vi också en del uppdragsutbildning inom kärnkraftteknik och strålskydd. Och sist och inte minst så är vi måna om att förklara fysik för allmänheten som till exempel nu på lördag och kulturmatten. Tack så mycket. Tack så jättemycket Stefan. Och sist ut bland alla talare är Erik Stempels, forskare och avdelningsföreståndare för astronomi och rymdfysik. Välkommen. Tack. Jag representerar avdelningen för astronomi och rymdfysik. Vi är 33 medarbetare som kommer att flytta upp till våning 5. Och vi forskar och undervisar i astronomi och många andra astrofysikaliska processer in och kring stjärnor och galaxer och i rymden. Att flytta för oss är en historisk händelse. Vi har en lång historia bakom oss. Vårt första observatorium låg på Svartbäcksgatan mitt i centrum från början på 1700-talet. Mitten på 1800-talet flyttade vi till observatorieparken långt ifrån det större ljuset från stan. Och år 2000 flyttade vi hit till Ångström. Den här långa historien den speglar sig på många olika sätt. Inte minst genom de många instrument och böcker som följde med oss i vår nya avdelning. Och vi kommer alltså sitta då på plan 5 här uppe. Och där kan jag ansluta till vice rektor. Det är där vi ska vara. Högst upp, den enda plan 5 på Ångström. Som är väldigt nära vårt teleskop och nära våra studieobjekt, våra stjärnor och galaxer. Tack så jättemycket Erik och tack alla talare. Nu är det dags för den officiella invigningen av hus 9 och bandklippning. Och jag vill därmed välkomna fram rektor Eva Åkesson, vice rektor Johan Tysk, Peter Boman från Akademiska hus, Henrik Lundin, NCC och Gabriella Andersson, institutionen för fysik och astronomi. Varsågoda. Tackar. Kör samtidigt. Ja. Nu är det öppet. Välkomna!
alla medverkande och ni som har varit med oss via Zoom vid denna digitala invigning av hus 9 Nya Ångström. Själva inflyttningen i huset sker i slutet av september, men för er som vill besöka huset innan inflyttning så kommer det att vara öppet idag mellan klockan 1 och 4 och imorgon 10 september mellan klockan 9 och 4. Vänligen undvik att samlas i för stora grupper, håll avstånd till varandra och följ Folkhälsomyndighetens rekommendationer ur ett smittskyddsperspektiv. Varmt välkomna till Hus 9 Nya Ångström.